Vi ska göra det här. Kör ihop. Ja ja. Ja ja. Allt du vet att den kommer i hål där. Det var som att ta med. Yes. Kom över. Tryck upp. Ja, tryck upp. Hej hej. Ning. Sen på. Så tar Karlslunds IFF på 1 ledningen med 0-1 genom nummer 25 Edvin Hotzig. Kom igen!
Men du var, han menar jag kunde lite. Thank you.
Vända! Kan du vända? Kan du vända? Så är det där!
är det sexigt. Det där tycker vi om till det här. Men du, Isak, för safer, ta ett par steg upp extra nu.
allt det gäller, gäller nu också. Och nu reda. Go, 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 go. Axel, vad ska ni göra? Ut! Fan, ni är från dig vi ska komma. Bra löst!
Thank you.
Etablirala! Etablirala! Ne vreau un punct!
kan ni det. Två. Ja, det är från Mio. Två. Miss. Åh, det är miss! Bra, Ryan! I den 50:e matchen utmanar utökar Kristians IFK 1 sin ledning till 1-4. Återigen genom nummer 25, Edvin Hotzic.
Och där är matchen slut. Vi gratulerar Karlskrona IF FK1 till guldet i Karlskronacupen efter seger med 4-1 i finalen mot Karlskrona IF FK2. Som vi också gratulerar givetvis till en välförtjänt silvermedalj.